I spend more on Gucci and I don't care about the price. Svenska YouTubers slänger bort sig. Den har man aldrig hört förut. Den har man faktiskt aldrig hört förut. Stopp. Jag vill att ni ska sluta, eller fan. Jag vill att ni ska sluta svära. Så jag vill att ni ska få mig att sluta svära, för att jag glömmer alltid att blurra ut svärord, så det blir enklare än att bara sluta svära. Svordomar menar jag. Allt ni behöver göra är helt enkelt att skriva tiden jag svär på och skriva du är så f***ing dum i huvudet, f***ing pissrotta. Eller något liknande då. Och så kommer jag helt enkelt till slut fatta att jag inte ska svära, för att då får man inga samarbeten och man får inga pengar. Och dig behöver jag. Tillbaka till ämnet. Svenska YouTubers som gör bort sig. Mitt mål med YouTube är ju att hamna på en sån här video. Svenska YouTubers gör bort sig. Eller svenska YouTubers snuska sig. Ny version. Men så länge så får vi helt enkelt ta en liten titt på dem. Och se hur svenska YouTubers har gjort bort sig i forntiden. Så vi börjar med svenska YouTubers som gör bort sig. Del 2. Perfekt. Vi börjar med del 2. Och innan vi börjar den här videon så vill jag bara säga att ni ska glömma att likea, glöm gärna att prenumerera och glöm att kommentera. Och glöm verkligen att kommentera om jag svär. Bamster? What? What? Jag har fått paket av en kille. Jag ska visa en liten present. Och under tiden jag var borta för att hämta paketet så hände det här. Va? Är Bamster med i den här videon? Jag är helt fucked. Ey, fuck, det brinner! För helvete! Ey, fuck. Det var ju dock inte att han gjorde bort sig. Det var, eller alltså han gjorde ju bort sig på det sättet. Men jag trodde att det skulle vara så här. Att han gjorde bort sig, du vet så här. Råkar visa sin k*** eller någonting. Kan man ha med det eller måste man blurra det? Det ser ut att vara Ben Mitkus. Så här, Ben. Jag förstod inte det här. Ben Mitkus parodi. Okej, let's watch this. 20 sekunder lång. Det här måste bli fire shit. Det måste bli good times fire. Jag glömde swishet. Det måste vara. Eller vänta. Förlåt om jag sa hon. Jag personen. Fan, jag gjorde bort mig lite där. Förlåt. Nah, alltså jag hatar såna situationer när man råkar säga och så är de inte det och så blir det så här. Kom ihåg att min kompis gjorde det inne på affären och det blev så, alltså det blev verkligen helt tyst, hela affären typ stannade upp och bara, fan säger du? Åh. Relatable alltså. Okej, nästa är Jocke och Jonna då. Det här är problemet med dagens YouTubers, de bara flexar och flexar hela dagarna. Excuse me? Yes. Why did you throw the goals? No. Yo, you throw them, I saw that, I feel you. It was a manager. No, you dropped them for like 1.5 meter over there. I saw what you're doing. Det var så jävla kul när Jocke gick runt och räddade jätter. Alltså det var på riktigt. Jag har inget verb att säga, men det var bra. Adjektiv menar jag. Ja, det menar jag. Jag menar adjektiv. Jag kanske borde ta ett IQ-test. Drop the gold, he saw it too. No. It was like 1 meter. Vad meter du? I have it on the camera. Han kallar Micke på riktigt alltså. Jag you dropped the goat! You dropped the goat! I have it on the camera! For real? For real? What for real? For real? Promise you're not lying? No, I'm not lying. So, trust me. You know if I was lying. Yeah. Nej, jag skulle aldrig ljuga. Alltså du hade ju sett på mig om jag ljög. Alltså du vet, om jag hade ljugit hade jag gjort så här. Och du vet, om jag ljög så hade jag... Vi går vidare, jag vill bara göra så här. Jag får inte heller glömma att länka de här i beskrivningen, de som har gjort de här compilationsna. Checka ut dem bara. Okej, här har vi tydligen del 1, fast på en annan kanal som heter Skrevvi. Ja, nu kör vi! Nu kör vi All I Need! All I Need, kom igen! Va? Jag har hört dig nu! Jag sätter på fel låt! Ja. Han skulle bara fortsatt på den fel låten, så skulle det liksom inte verka som ett problem. För då skulle folk efteråt bara, var det inte All I Need du skulle sätta på? Då kunde bara, nej, det var det inte. Bra tips. Hon jobbar bara 2 dagar. Åh nej, inte Robin och Julia. Helt ärligt, jag vill bara säga det här.
Alltså jag har kollat, jag hade en period när jag kollade igenom alla X on the Beach så här highlights. Och Robin och Julia är nog de alltså värsta att kolla på alltså. Jag vet inte vad det är, men det är någonting med deras vibes som bara inte fungerar. Gjorde du? Ja, och så gjorde jag dumma saker som jag fick sona för sen. Jävlar, vilket death stare han drar på henne. Kolla nu. Kolla bara. Kör, det är jobbigt att höra det här gång på gång. Alla pratar om det, men berätta det igen. Mm. De förtjänar att veta liksom. Det är så jobbigt att höra när alla pratar om det, så vi gör en hel YouTube-video när vi pratar om det. Det är så här klassisk svensk YouTuber. Jag vill inte klanka ner på folk. Men jag måste tyvärr klanka ner på folk ibland. Man kan inte ta upp en grej och sen bara klaga över att folk pratar om det. Sluta kommentera! Men det är alltså helt här, det är många svenska YouTubers som har gjort det. Och jag vill bara säga det att om ni inte vill att någon ska prata om det, så lägg inte ut det från första början. Jag lovar att ni kommer må bättre. Jag lovar. Jag vet inte om jag förträngt det, för att han säger att det var på munnen. Jag var full. Han sa inte till folk att han har kysst. Alltså jag såg så dum ut, och därför när jag fick reda på det, oh, wow, jag slog sönder en moppe, jag kastade stolar, jag flippade, och det är inte bara också han slog sönder en, va? Hur lång tid kan du bara berätta det? Jag orkar inte sitta och höra på det här, och du bara tar en fluga där mitt i allt. Också hänt. Jag måste bara förklara det. Ja, men du tar så jävla lång tid, kan du bara berätta det? Jag är en dålig flickvän, och det var en dålig jobbinsats av mig att göra så som flickvän. Kolla vad nöjd han är nu. Man pussar inte någon för pengar, liksom. Nej, då är man en... Och min flickvän ska inte vara en... Alltså jag pussade honom för att han skulle köpa cocktails. Alltså förstår du? En millisekund. Och jag pussade honom för att han skulle samma kväll. Precis. Alltså grejen... Fy fan vad billigt. Alltså, jag gör något mer bättre här. Alltså jag började träffa två tvillingar. Ja, det är jobbigt. Alltså jag och Julia har det fortfarande helt jävligt. Hon gråter, hon är jättedåligt. Hon vill inte att jag ska säga hela versionen. Alltså hon har varit otrogen mot mig, och det är svårt att smälta, och jag kan säga såhär, det blir inte lättare att smälta det om det lägger ut på YouTube så att folk kan kommentera om det. Sen vill jag bara fråga, varför stänger de inte av kameran här liksom? Det är ju här man brukar stänga av kameran när man börjar bråka. Inte för att jag brukar göra såna här videos, men liksom, nu sätter de igång kameran och kör lite extra så här. Och det är ju för pengar, jag är ledsen. Jag är ledsen att säga det, men det är ju pengar, alltihop. Men nu är det ännu mer som vi har att bråka om. Jag säger så här, alltså grejen är att jag kommer... Jag säger så här, vi gör en till video om det imorgon så vi får ännu mer pengar. Nej, jag orkar helt enkelt inte höra på det tjat. Helt ärligt, jag orkar inte. Okej, nästa heter Clueless Dubbelmoral. Jag tänkte berätta min historia. Som ni vet om så har väldigt mycket folk ringt mig och hotat mig, kallat mig för f***a, för hunge, hoppas dina barn dör. Så vad en Clueless gör... Så tycker jag det är jävligt konstigt att det är bara han som får massa samtal till sig och massa så här hot mot sina barn och allting. Det är bara så konstigt. Varför gör man ett sånt samtal helt ärligt? Det är en YouTube-drama. Alltså va? Och innan han avslutar det här samtalet så avslutar han med hashtag Team Hydra. Så man ringer ett samtal jättesur och bara, jag hatar dig, jag hoppas din fru dör. Men bara, hashtag Team Hydra. Alltså, va? Och för att toppa av hela det här så tänker jag att vi avslutar med en 5 gånger Jocke och Jonna har gjort bort sig totalt. Och jag vill bara säga att det här är saftigt. Det är alltid saftigt. Han gjorde en video när han var asbra på DJ eller något sånt där. Och så sa folk bara, men det är inte du eller något sånt där. Och så bara för att bevisa för alla haters eller vad det var, så skulle han göra en live-video och så gick det så här. Men nu kan han ju DJ. Tror jag i alla fall. People in the house, put your hands up! Woo! Ja, just det. Ta överhand från den här utan att det låter illa. Är inte det bara att sänka låten jättelångsamt? Men ändå så blir det så här. Jag fattar inte det. Det är ju så här att man har en låt här och så är det en låt här. Det här är så här proffsvis visat av mig här. Men det kommer ju två låtar här och han har dem ju rätt takt i början tydligen. Och så är det väl bara att sänka den här låten eller sänka den här. Men det blir typ så här ändå. Alltså va? Nu är det två låtar så. Det låter ju bra. Och sen skruvar han på en liten grej så bara fuckar allt.
Men vi vet alla den youtubern som har gjort bort sig mest. Och det är den här killen. Jag gjorde din slita kanal utan mig, ger du ingen, du glömt hur du ska. Fyra kanaler och ingen gick bra, men jag kommer ge billig för att skjuta. Shoutout hit, shoutout dit, enda lyckas med att göra slit är en skit. Och allting jag gör har någon annan redan gjort, och du utnyttjar mig för att växa fem. Sätt den igen och så får hon dig tjej. Kommer du ihåg när hon skrev till mig? Jag vill inte ha henne så gav ett nej. Hon tänkte vad fan sen hjälper till dig. Ärligt talat bror, du är ingenting, för mig är du tingeling. Det enda du är bra på att gräva diamanter. Jag är kung, du är kallt. Matte smush, matte smush, matte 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 smush. Det enda hår du får är målad på med matte smush. Matte smush, matte smush, matte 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 smush. Usch, du luktar skit, du måste faktiskt ta en matte smush. Stämmer, Roxanne Grootsen, jag har en kvar, matte, du är...